Hej! Välj vilka av påståendena nedan stämmer. Välj ett eller flera alternativ. Så om vi tittar på första så har vi 7 minus och sen parentes minus igen. När det kommer 2 minus efter varandra med parentes mellan så betyder att det här minus gånger det här minus. Och då blir det plus. Så man kan skriva igen det där som 7 plus 2. Och hur mycket är 7 plus 2? Det är väl 9. Så det där stämmer. Så det där är bra. 7 plus 2 är 9. Här är också 7 plus 2. Det är också 9. Så det är också bra. Så det här parentes behövdes faktiskt inte. Man kunde bara skriva 7 plus 2. Men om man skriver parentes här eller parentes här spelar inte roll. Eftersom vi inte har någon minus, vi bara har plus, så skriver man så här plus så här. Det är bara 7 plus 2 och det är bara 9. Så det stämmer också. Här har vi minus och så plus här betyder att istället för 2 tecken kan vi bara skriva 1 och det är minus. Så 7 minus 2. Hur mycket är 7 minus 2? Det är väl 5, inte 9. Så det stämmer inte här. Så alltid när man har plus och minus och parentes mellan, svaret blir minus. Istället för 2 tecken skriver vi bara minus. Så det blir 7 minus 2 och det blir 5. Då stämmer inte det här. Fel. Här också. Vi har parentes. Vi har 7 minus 2. Igen blir 5. Så blir inte 9. Så det här stämmer inte heller. Så bara stämmer de här 2 första. Sen kommer vi här. Här borde du faktiskt leka lite här med tecken bara. Så istället för A, skriv till exempel, de har skrivit här A är plus och B är plus. Så då går du och skriver, ta bort A, skriv plus, ta bort B, skriv plus och se vad som händer. Då säger du, aha, nu har jag 5 plus 3, då är det 8. 8 plus 2 blir 10. Det blir inte 8 plus 2 blir inte 6, det blir 10. Då är det fel. Då är det här fel. Det kan inte vara plus och plus här. Här är fel. Så. Välj vilket tecken. Så inte, vi väljer inte det här. Sen tar vi det andra minus och minus. B är minus, A är minus. Då går jag hit och skriver jag minus och minus. Och så tar jag 5 minus 3 blev 2. 2 minus det här 2 lika med 0. Inte lika med 6. Igen fel. Fel. Det går inte. Så jag tar inte det här heller. Så jag suddar. Sen tar jag A plus B minus. Så tar jag istället för A plus och B minus. Så blir det 5 plus 3, 8. 8 minus 2, ja. Det blir bra, det blir 6. 8 minus 2 blir 6, så det är jättebra. Så det här stämmer. Det där är bra. Jag väljer det här. Sen tar jag A minus B plus och ser vad som händer. A minus B plus. Så här minus och här plus. 5 minus 3 lika med 2. 2 plus 2 lika med 4. Så stämmer inte. Eftersom här är inte 4. Då stämmer inte. Så bara det här stämmer. Här stämmer inte heller. Så rätt svar är den där. Så här är rätt svar, måste jag
förstå. Men det är bara att jag går och provar själv. Så gå och prova, ta bort A. Så skriv så här för dig, ta en miniräknare, skriv till exempel 5 plus 3 minus 2 och se vad blir det här eller blir det inte. Så, och så går vi vidare. Ska se om jag kan gå vidare. Det där. Para ihop uttrycken med rätt svar. Man har saker här och sen saker här. Och så har man miniräknare också. Så tar man minus 8 plus 3, vad blir det svaret? Eftersom vi har 2 olika tecken betyder subtraherar vi och tecknet blir minus eftersom största talet är minus. Så blir minus 5. Och så säger jag, aha, har jag minus 5 här på den här? Ja, det har jag. Så jag binder ihop de här 2. Sen tar jag 8 plus 3. Det är ju 11. Har jag 11? Det har jag 11. Så binder jag. Så här är så. Sen har jag plus och minus. Om jag skulle ta bort parentes och skriva bara ett tecken, då blir det minus. Så det här är samma sak som 8 minus 3. Och 8 minus 3, alla vet, det är ju 5. Har jag 5 någonstans? Ja, jag har 5 också här. Så. Och det andra måste vara minus 8 minus 3. Då blir det minus 11. Har jag minus 11? Ja, det har jag. Här har jag minus 11. Ja, då är vi klara med dessa. Och så jag hoppas att du använder, alltså du leker lite och gå och se vad som händer. Ta miniräknare så att man liksom säger, aha, om det är så blir svaret så. Om jag har 8 minus, om jag har största talet minus minsta talet plus, då blir det svaret minus. Alltså man lär sig via den vägen. Då blir svaret alltid minus. Så lite. Ha det så bra.